Jag kommer nu fortsätta att titta på derivator av vektorvärda funktioner. Och den här gången tänkte jag ta derivator av funktioner av flera variabler. Så vektorvärda funktioner av flera variabler. Och som exempel så tänkte jag titta på funktioner av typen R2 till R3. Principen kommer att vara samma i övriga fall, men här kan vi göra en geometrisk bild av det hela. Så funktioner av typen R2 till R3. Och det är då vektorvärda funktioner av två variabler. Så vi har två invariabler s och t. Och ut får vi punkter eller vektorer i rummet. Så vi har tre komponentfunktioner x, y, z som var och en beror på s och t. Och s och t här, de plockar vi från någon definitionsmängd d i planet i R2. Så ska vi göra en skiss av själva funktionen här. Vi startar i R2. Vi har en s-axel, vi har en t-axel. Vi har någon punkt här, st. Och så har vi en avbildning r till R3, till rummet. Vi har vår x-axel, y-axel, z-axel. Och vi har sett i en tidigare serie av video att just den här typen av funktioner, i och med att jag går från två dimensioner, så kommer jag få något tvådimensionellt här i rummet, det vill säga jag får en yta. Så det här motsvarar en yta i rummet. Och att det motsvarar en yta, det kan vi också se genom att fixera en i taget de här variablerna s och t. Så till exempel om jag skulle fixera variabeln t. Så om jag fixerar t, låt oss säga att t är lika med t0 här. Och så rör jag mig i s-riktningen längs en vågrätt linje på det här viset. Då kommer jag få istället en funktion av bara s, det vill säga jag får en funktion av typen r till r3. Och då har vi sett att det motsvarar en kurva i rummet. Och det är alltså en kurva som ligger på den här ytan. Så här har vi då r där vi har fixerat t, så det är rs t0. Men om jag rör mig längs en annan sån här vågrätt linje, fixerar t, t är lika med t1. Så kommer jag istället få någon annan kurva som ligger en bit bort här. Så här har vi då rs t1. Och genom att välja alla möjliga värden på t här så kommer jag få kurvor som ligger på detta viset. Och tillsammans så bygger de upp en yta om jag tar med alla värden på t. Motsvarande kan jag göra på andra hållet. Om jag fixerar, så det här är egentligen punkten s0, t0 då. Om jag fixerar s, sätter det till s0. Och så går jag lodrätt på det här viset, varierar t, då kommer jag istället få kurvor som går på detta hållet. Så lodräta linjer här motsvarar kurvor på andra hållet. Så det här är då rs0t. Och så vidare. Och då ser jag att jag bygger upp en yta här. Hur definierar jag då derivata för den här typen av funktioner? Ja, om vi ska prata om derivata, för nu är det funktion av två variabler, då kan vi bara prata om partiella derivater. Så vi måste veta om vi deriverar med avseende på s eller t. Och partiell derivata, ja, om jag ska derivera med avseende på s, så håller jag ju t fixt. Och så varierar s. Så det är precis det jag gör. Och håller jag t fixt, ja då har jag en funktion av typen r till r3. Som vi tidigare har definierat derivata för. Så hur ska vi definiera derivatan r' med avseende på s i en punkt a och b? Jo, det gör vi genom att hålla b här fixt. Vi håller själva variabeln t fixt. Och så tittar vi på gränsvärdet. H går mot 0. Och så gör jag bara tillskottet på den första variabeln, a plus h. Och så delar jag med h. Så jag bildar precis den här differenskvoten. Så det här är den partiella derivatan. Och motsvarande ska jag ha den partiella derivatan med avseende på t. Ja, då lägger jag bara tillskottet k på b istället. Delat med k. Jag kan kalla det k istället om jag vill. Så då gör jag motsvarande tillskott på den andra variabeln. Men det här är den partiella derivatan. Och i praktiken, hur beräknar jag det i praktiken? Ja, i och med att om jag har fixerat en variabel så är det bara funktioner från r till r3. Och då har vi sett att när vi beräknar det i praktiken så gör vi det genom att derivera komponentvis. Så ska jag beräkna r' s,
så tar jag helt enkelt och beräknar derivaterna av varje komponentfunktion. Och är det r' s så ska det vara de partiella derivaterna. Då ska jag beräkna x' av s. Jag ska beräkna y' av s. Och z' av s. Med avseende på s. I den aktuella punkten. Ska jag ha r' t då tar jag bara de partiella derivaterna med avseende på t istället. Så vi kan använda samma princip här och derivera komponentvis. Okej, så det var definitionen. Hur är det med den geometriska tolkningen? Ja, om vi nu skulle titta på r'S här. Låt oss säga att vi är i den här punkten. Så vi tittar på den här punkten som ska föreställa S0, T0. Så r'S, ja, r'S det motsvarar ju att jag håller T fixt. Det vill säga jag rör mig längs den här kurvan. Och då har jag en funktion av typen R till R3. Och det motsvarar att jag följer den här gröna kurvan. Men vi har ju sett att om jag deriverar en funktion av en variabel, en vektorvärdfunktion av en variabel, så det jag får är en tangentvektor. Så R'S är helt enkelt en tangentvektor, nämligen till den här kurvan som jag får genom att variera S. Så här har jag då mitt R'S. R'T, då håller jag istället x fixt, så det motsvarar tangentvektorn till den här kurvan. Så R'T, det får jag istället här. Så här har jag R'S och R'T. Så de här är tangentvektorer till motsvarande kurvor på detta viset. Så vad kan man då ha för nytta av de här partiella derivaterna i praktiken? Ja, låt oss titta på följande exempel. Vi har någon yta som vi har beskrivit med hjälp av en sån här funktion R. Alltså en parametrisering RST. Och vi har ju byggt upp den här då med hjälp av kurvor på ena och andra hållet. Och så vill jag bestämma en ekvation för tangentplanet i någon punkt. Låt oss säga att jag vill bestämma en ekvation för tangentplanet i den här punkten på ytan. Så vi har använt lite olika metoder för att bestämma ekvationen för tangentplan tidigare. Men nu får vi en ny metod här. För det vi kan göra det är att vi kan beräkna de här derivaterna R'S och R'T. R'S det är en tangentvektor till den här kurvan så R'S kommer att ligga i tangentplanet. Och R'T på samma sätt det är en tangentvektor till kurvan på andra hållet. Så även den ligger i tangentplanet. Så R'S och R'T ligger i tangentplanet. Och skulle det vara så att de här är icke-parallella. Vilket är det vanliga fallet då. Så kommer de här tillsammans spänna upp planet. Så då kan vi generera planet med hjälp av R'S och R'T. Och ett sätt att bestämma ekvation för ett plan det är att bestämma en normalvektor till planet. För känner jag till punkten som ligger här. Själva punkten för där vi ska ha tangentplanet. Och jag känner till en normalvektor. Så kan jag bestämma ekvationen för planet. Men en normalvektor kan jag få fram här med hjälp av de här derivaterna. För om jag tar och bildar kryssprodukten mellan de här R'S och R'T så får jag ju en vektor som är vinkelrät mot båda de här två. Så det jag bildar här är R'S kryss R'T. Och då får jag en normalvektor, låt oss kalla den för N. Så den är vinkelrätt mot båda de här vektorerna, men även då mot själva tangentplanet. Och jag tänkte göra ett exempel, jag tar det i nästa video, där jag beräknar ekvationen för tangentplanet med hjälp av den här metoden. Att jag först beräknar derivaterna, sen tar kryssprodukten och då får jag en normalvektor. Och då kan jag bestämma en ekvation för tangentplanet.